Ja, Mikael, du är präst här i Motala kyrka. Berätta lite vad ni gör här på Vätternrundan. Ja, det är ju så här att vi ligger ju i det absolut bästa läget nu. Vi ligger precis mitt emot starten. Så då har vi tänkt så här att vi måste naturligtvis använda det här, den här möjligheten att finnas bland folket. För du ser ju själv, det är fullt med folk här i kyrkparken. Så vi har, dels har vi ett kaffetält här bredvid där vi bjuder på kaffe. Alla som kommer hit och vill ha kaffe får gratis. Det finns även te och saft förstås. Sen har vi inne i kyrkan har vi musikandakter. En ny som startar varje heltimme från klockan 16 och fram till midnatt. Så det är musik alltså från 16 till 00 i kyrkan. Sen har vi på andra sidan om kyrkan ett friluftsaltare där vi har ställt upp bänkar. Om man vill vara lite avsides så sitta och meditera, vila sig, ta det lugnt, be, så gör man det där. Och sen har vi nytt för i år. Den stora grejen som är ny för i år, det är vårt välsignelsetält med bike blessing när vi erbjuder välsignelse för cyklisterna som ska ut på den här långa strapatsrika färden, att de kan bli välsignade. Och det är helt nytt, så det är fortfarande obekant, men vi har fått ett stort intresse och många som är nyfikna, och vi har också välsignat en hel del idag. Hur går det till? Det går till så att vi läser en bibeltext och sen så ber vi en personlig välsignelsebön över var och en som kommer till oss och önskar, ja, Guds välsignelse på resan. Och det behövs för cyklisterna? Absolut. Man behöver väl all kraft och all hjälp man kan få på det här äventyret. Cyklar du något själv? Jag cyklar Vadstena runt. Jag bor i Vadstena. Så jag cyklar Vadstena runt. Jag köpte en ny cykel förra året av lite bättre slag. Så att målsättningen är att så småningom cykla åtminstone halvveten. Jag jobbar på det. Sen är ni med och arrangerar Team Magnus också, va? Ja. Precis, det andra året nu som vi har Team Magnus. De är liksom först på i det här, de här musikprogrammen som vi har från klockan 4 till midnatt. Så klockan 4 har Team Magnus sin minnesceremoni i kyrkan. Och det är ett gott samarbete som vi har nu, som sagt, andra året. Och vi har hittat formerna för det här och det fungerar jättebra. Vad är det som händer då när Team Magnus är i kyrkan? Det är väldigt mycket musik. Musik av hög klass, och sen har vi lagt upp det som en slags minnesstund, kan man säga. Vi varvar musik med en del minnesteckningar över folk som har avlidit och som då olika människor cyklar för att minnas. Och samtidigt har jag en andakt och vi har mycket, mycket fin musik. Så en minnesstund kan vi säga. Stort tack. Tack själv.